den går ju otroligt tyst jämfört med en diesel. Och alldeles när man arbetar på såna här uppförsbackar där man måste ligga på låga växlar. Den svarar ju som på en gång på effekten. Den har väldigt bra vridmoment. Allra största skillnad märker man ju när man backar. Då får man vara försiktig så man inte trampar för hårt på gasen, för då går det fort bakåt. Man kan säga att man kör en 10-15 last per dag upp till 25-30. Kör ungefär 10-11 mil per dag när vi kör som mest. Scania lastbilen, det är den första lite större lastbilen som vi utvärderar för att ersätta våra fossila alternativ. Den har rullat i snart ett år. Den har gått i runda slängar 2000 mil. Vår Scania har nu transporterat ungefär 80 000 ton material. Och den har gett oss jättemycket erfarenheter av elektriska batteridrivna lastbilar. Vi är supernöjda över testerna så här långt. Utvärderingen som vi gör, gör vi mot energimål. Vi gör den för att bli fossilfria. Vi gör det av kostnadseffektivitet. Bara på det här året som vi har kört utvärdering och tester så har vi sparat in 50 000 kilo i utsläpp av koldioxid. Vår resa med elektrifieringen från och med idag kommer att gå ut på att jobba tillsammans med Scania som partner. Tillsammans utveckla fordon som anpassade för vår verksamhet. LKAB, SSAB och tillsammans med Scania så sluter vi cirkeln med det fossilfria stålet. Vårt uppdrag tillsammans med Scania blir ju då att transportera och lasta fossilfri järnmalm med hjälp av fossilfria maskiner. För att i slutändan tillverka fler fossilfria maskiner av fossilfritt stål.